Nu vill vi ha skvaller. Ja, det ska handla om en ny podd, Kuddrummet. Varmt välkomna, Tanja och Ellen. Tack. Ellen, du sa ju, jag kommer aldrig ha en podd, men nu har du det. Nej, men jag vet, jag har ju sagt det i alla år och varit lite så här, för jag ganska tidigt, liksom, innan jag ens visste vad en podd var, så sa ju en kollega till mig, vi berättade om det i första avsnittet, Jonas Karlsson sa, så här, men du borde ha en podd. Jag bara, vad är det för något? Så han bara, nej men vadå, det är liksom ett radprogram där du snackar massa skit. Jag bara, alltså... Han menar att du snackar mycket skit. Ja, han tänkte att det här pågår ju bara. Liksom. Men hon, liksom hennes svadaren bara går. Och så säger hon väldigt så ofiltrerade saker som är så fruktansvärt roliga. Så det är det första man tänker. Så här, men hon borde ha en podd. För att, men jag var tillräckligt smart för jag tänkte så här, nej, hur sover dessa människor om natten? Tänk om jag säger någonting dumt och så får jag ångest. Här, för att det har vi ju ganska mycket av i skådespelare. Så att det tog ganska många år innan jag kom på att, jo men vad fan, det är klart att jag ska ha en podd. Hur sover du på natten då? Nej, men jag sover som ett litet barn, som en bebis. Jag har inget samvete, jag har inga skrupler. Men det är rätt intressant, för om man skulle be svenska snittfolket säga från vilka lokaler skulle vi höra lite skvaller? Mm. Dramaten är ju där. Ja, det är också kanske. Nej, men det är så mycket content. Vi får väldigt mycket gratis innehåll, som vi tror att folk är intresserade av. Ja. Men det handlar ju om en loge-situation. Och i logen så säger man vad som helst till varandra. Så det gör man i omklädningsrum och jag tittar som om ni delar omklädningsrum. Vi säger det vad som helst. Men vill man ha ut det då? Man filtrerar ju såklart. Du har ju svårt för det. Men jag har svårt för det. Du är omdömet i gänget. Ja, precis. Alltså, jag tänkte så att min roll skulle vara så här, bara, du vet, så här, sätta igång Ellen så att hon skulle säga de här roliga grejerna. Men sen har jag insett att det har inte riktigt blivit så. Vi är ganska fria båda två. Men vi är inte riktigt där än. Det ska jag verkligen erkänna. Vi är inte riktigt där än att vara så fri. Ni är ändå skådisar. Och ni vet att det är nästan en roll det här. Det är ju en roll. Ja, det blir ju liksom, man är ju van vid att det blir liksom en leverans som en publik ska ta till sig. Och så kommer den där liksom professionella människan in och gör kanske, stoppar den precis där man... Är det bra? Nej, men målet är att vi ska vara helt fria, tycker jag. Jag tycker inte heller att det måste vara helt fritt. Eller att det, liksom, det är inte målet, för vi har ju kommit fram till att vi har ju otroligt mycket som vi verkligen vill prata om. Det här är ju liksom ingen skvallepodd, men vi är ju fria med varandra. Och det var ju det som hände i vår loge. Men ni verkar vara oense redan nu. Vi är inte överens om något. Målet är inte, det här är liksom grejen. Och jag var mycket smartare än vad Tanja trodde initialt i det här. Utan hon tänkte att jag sätter på den idioten, och så kan. Men du har inte framstått som så smart. Jämför, eller? Nej, du är besviken så hit. Ja, men rollerna blev inte riktigt som vi trodde. Det finns ju jättemycket att prata om, eller hur? Jag tänker på tystnadtagning, tiden efter, MeToo, arbetsmiljöproblem. Hur är det att vara inne på de områdena då? Vi har inte riktigt kommit dit ännu. Utan vad vi gör nu och krattar, våra lyssnare får lära känna oss och så. Men MeToo och tystnadtagning, det ska vi ha ett separat program om. Det är något vi verkligen har pratat om. Det har liksom kommit i små skvättar. För det går ju, i och med att vi pratar med kollegor och vi pratar med varandra, så kommer det är som att det alltid sipprar in lite grann. Men det var ju en så fruktansvärt stor resa för oss som var inne på Dramaten. Alltså, jag vet inte om andra människor förstår hur det känns. Det är säkert ni förstår om det skulle liksom blåsa väldigt mycket kring er arbetsplats. Så är det någonting helt annat att vara inuti den arbetsplatsen. Och så läser man det och hör det som är på media. Och de bilderna går inte alltid ihop. Mm. För man har ju liksom en helt annan bild av det. Mm. Som är mycket mer komplex och mycket mer också personlig. Och liksom, det har med relationer att göra, med vänskap att göra. Mm. Men känner ni er helt fria där att prata så som ni verkligen känner? Det tror jag. Eller finns det fortfarande en tystnadskultur? Nej, jag tror vi kommer vara väldigt fria. Jag tror faktiskt att både jag och Tanja har varit väldigt fria i det här hela tiden. Och vi hade också så här... både du och jag har faktiskt känt... Vi har hittat varandra mycket i det här, att vi har mycket samma värderingar, att vi hanterar problem på ungefär samma sätt. Och vi hade ju en grupp psykologer inne på Dramaten, och ni säkert haft på T4 också, men, eller har inte alla arbetsplatser. Men hon sa en sån bra sak, för det var ju så många som hade jättehög ångest i det här. Och, så här, och vi var ju med, verkligen, och det var på många plan. Men hon sa så här, man har en egen standard i sig själv, man har en måttstock. Har man följt den ungefär, vad man har sagt och gjort, hur man har hanterat sina kollegor... Har man följt den ungefär, då mår man ganska bra. Men har man varit långt ifrån den kompassen, och då upplevde vi så här, men vi har faktiskt på något konstigt sätt, inte så att, men vi följde vår kompass ganska bra i det. Det gjorde vi. Men däremot ska jag säga så här, jag har ju en speciell situation, för jag sitter i Dramatens styrelse som arbetstagarrepresentant, och jag är liksom
fackordförande. Mm. Jag har en massa förtroenden. Och det ska jag ändå säga så att inte folk sitter och blir... Nej. Alltså folk som har varit utsatta för saker. Men får man ha en podd då, Tanja? Har du frågat om bett om lov? Nej, alltså jag är så nyfiken. Jag undrar, varför har de inte hört av så? Är de inte oroliga? Nej, men jag kan bara säga så här, de som mycket fan har varit utsatta, de behöver inte känna sig oroliga. Jag kommer aldrig liksom lämna ut någon... något offers berättelse, för man, den klart. Äger ju dem. Men vi kommer lämna ut oss själva. Nej, men vi kommer lämna ut oss själva. Jag kommer försöka vara helt öppen och fri med vad jag känner då. Vet du vad som är kul tycker jag? Om man har varit med några år och träffat skådisar under några årtionden, så har det hänt någonting med yrkesgruppen. Mm. Förr så var skådespelare mycket mer nervösa och oroliga. Och man tänkte hela tiden, ja, de har valt yrket för att de slipper vara sig själva. De har inget att komma med själva. Om de inte har ett manus så blir det ingenting. Det är inte så längre. Nej. Det är en annan sort idag på något sätt som inte är ångestridna hela dagarna. Eller, men det är jätteintressant att du säger det, för att vi har pratat jättemycket om det. Att vi är ju uppvuxna i nästan ett annat århundrade. Så som vi blev fostrade var ju att du ska inte berätta så mycket om dig själv, för att det står i vägen för berättelsen. Jag kommer ihåg att de sa till killarna på scenskolan så här, gör inte för mycket såna här muskler på er själva, för då kommer man bara, nu vill ju alla killar muskler. Så det finns ingenting som är sig likt från det att vi gick ut scenskolan till idag. Vi tackade ju nej till allt. Då hade vi suttit här och försökt vara svåra och ångest. Det är klart att vi har ju ångest precis som alla andra. Ja. Men vi inte, det är en ny tid. Mm. Och den är rolig om man vågar gå in. Lite, alltså, det är inte så många år sedan när Dramaten skulle ha en premiär och, och det satt tre stycken skådisar och bara markerade motvilja och berätta om föreställningen. Och vi tänker, vad fan kommer ni hit för uttaget? Men det är inte så längre. Jag tycker inte att det är så länge. Vi blev ju fostrade i att vi skulle ha ångest. För annars var vi inte bra. Utan då skulle man sälja ut sig. Jag ska inte sitta och snacka som tönt i tv-soffa och bara prata, kom och titta på mig istället som konstnär. Men där, men tiden har kommit ifatt mig i alla fall. För jag känner mig som ett UFO när jag kom till Dramaten. Jag bara, men gud, här, det berättar vi också om i ett avsnitt. När jag berättar, men kan vi inte göra radio reklam för Dramaten så här, Rix FM och jag sitter alltid i bilen och skiftar så här. Alla bara, men alltså Ella, de där kanalerna, vem lyssnar på dem? Och jag bara känner så här, okej, det här jag har landat. Så jag upplever med att tiden har kommit och fatt mig. Dramaten har inte direkt skickat ut mig till tv-sofforna för att göra reklam, för de bara, men gud, vad kan hon säga, vad kan hon göra? Nu kommer alla bara... Du har problem med henne i podden, det Nej, det här är helt underbart. Det är nu det händer. Det är bara att klippa bort det. Liksom. Vi sitter och klipper sen så här 30 minuter sen bara, det där bort, det där bort. Har ni fått några reaktioner från kollegor? Är de oroliga kanske? Nej, de är glada. Mm. Våra kompisar, jag har inte hört något negativt. Det är inte så ofta folk ringer upp och säger så här, fan vad dåliga ni är. Men nej, jag har fått jättefin respons att det är roligt. Och då, då kommer någon gäst in också? Ja, varannan gång. Varannan gång. Varannan gång. Och då är det gäster från Dramaten? Nej, det är lite olika. De som varit gäster nu är ju Gustav Hammarsten och Stina Ekblad, och så kommer Eva Röse på söndag. Ja, okay. Så det är faktiskt egentligen mer så här, den vi tycker vi är nyfiken på, som vi tror att vi kan få ett svängigt samtal med. Men sen är det ju såklart att det är lättare också om det är någon som vi känner ganska bra. För då tänker vi att vi kan prata om saker som den personen kanske inte får prata om i andra sammanhang, för vi kan ju prata, för att vi känner dem helt enkelt. Så vi kan prata. Jag tycker det låter kanonspännande. Ja, och det är ju spännande kultur och det är politik. Alltså, vi har ju så otroligt mycket tankar och åsikter om allt, och det måste vi bara dela med oss av. Alltså, det kommer bli, alltså, vi vill att alla ska lyssna. Men man ska inte underskatta lite skvaller också. Nej, men det är klart. Nej. Det är oundvikligt. Vi hoppas att få ut det. Nej, men det är bra. Du coachar oss. Du är fackordförande. Du är snart lina. Så fort det öppnas ut är det livsfarligt. Lycka till. Ellen, Tanja, tusen tack för att ni kom. Tack så jättemycket för att ni kom. Med podden Kuddrummet alltså.